Nu kör vi. Jag sitter längst. Vi har som dåliga nyheter. Vi är utelåsta. Tjena. Shit, mitt bena. Fan, alltså, och jävlar. Här sitter vi. Från det tjena. Vi åker med Ryanair, jag åker inte med dem. Om du inte ska lyfta mig kvart, då kommer inte det här planet att lyfta. Vi ska till London, vi ska mellanlanda i London. Just det, vi ska till Palma förresten. En liten weekend. Nu är onsdag och så åker vi hem på måndag. Så nu väntar vi tills planet lyfter och så får vi se om vi kommer fram till Palma överhuvudtaget. Man vet ju aldrig. Man vet ju. Nu är det fallet hem. We have arrived and we survived. Det är så jäkla varmt här och skönt. Perfect summer is over in a flash and you're on your way. But some part of me is hoping for tonight, it's not too late. My mind says yes, you've been here for quite some time. Palma Beach. Tjena Nixon. Jävla gött. Slay girl. Alltså kolla vad fint det är. Och så bara farmacia där ifall något händer. Ja precis, men jag har ju räknat ut det. Vart? Där har vi, om det skulle hända någonting. Där borta har vi donken. Här, inte precis här, men bästa har vi. Här har vi köpt shoppingkart. Alltså allt. Karin betalar. Shit alltså. Här får du the keys to the papel, eller vad det heter. Går det bra eller? Du tar sönder dörren för fan. Eller man kanske öppnar den där lilla skåran. Skämt skåra. Okej, bra. Oh my god. Ska jag stänga? Gud, hur långt är du upp? Svart hoodie och jeans. Bra kombo. Nej, vad mysigt. Fuck. Ska in och köpa vatten. Voila. Tjena Karan. Vart fanns det vatten? Jag ska ha chips. Det här är jättegott. Doritos. Här ska jag nog ha. Första coronan. Skål. Jag har en sån här. Vätskeersättning. Akka, what are you? Och jag börjar med vatten nu va? Det är viktigt. Och du bananas. Och Agge vet du fan. Vad köpte du? Vatten och tomat. Vatten och tomater. Mums. Alla utmattade och körde. Eller Linnea skojar om att det här var en högskola. Alltså det är som Handels fast i Spanien. Det trodde jag, fast sen hon sa Ingrosso då bara what the fuck. Jag tänkte väl, han ser väl kort. Men jag tänkte så att det hette en katedral. Katedral är en kyrka. Nu vill jag känna på det här vattnet. Det här känns för rent. Fattar om vi ramlar i nu. Fy fan vad kul. Nej, satan i gatan alltså. Jag kan inte gå alltså. Sluta stöna som jag kan inte gå. Let's do this. Tack och kula. Vi ska äta. Tack och så kula. Oj. Men har vi sån här då? Oj. Wow. Ja men kolla, vi hittar tack och kula. Ja, nu ska vi betala. Den här butiken är populär för oss. Nu köper vi bubbel och rosé. Och kräm. Nu har vi Agge köpt ett snabbt kaffe. Alltså 60 kronor. Solkräm, en flaska bubbel och... Är det brilligt? 60 kronor. Ja, det är 60 kronor. Men är du mindreårig? Run. Jävla hallå, 17-åringen smiter. Run. Oj, hon har skiter på sig i baken också. Och då kommer de in nu, de... Kan du bära mina skor? Nej. Snälla, gör det. Jag har jättesnabbt hår. De är inte ens äckliga idag. Ja men vänta, jag kan bära dem. Om Linnea, kan du plocka upp dem? I'm taking over.
Alltså jag måste bara säga, det är väldigt kul att vara här. Men det finns ju en nackdel. Och det är ju de här trapporna. Vad tycker ni om dagen då? Jag vill bara låsa upp så här. Nej, men jag har inte nyckeln. Men jävla skit. Jo, hade du nyckel? Kan jag gå och öppna den här? Ja, vad mys. Kolla här. Oh my gosh. Du bara fan, men gud, de har en fågel här på andra sidan. I'm opening, is it open? du får gå ner. Okej, okay. I'm coming. Har jag inga kläder? Men gå ner bara så här, visa sig. Hello. Hola. Marita Solo. Yes, we she coming now. Oj, vilken boys. Ja, hon tror att hon är din moster. Men det är min moster. Kan du, ja, se. Ja, se, se. Jag tror att hon är din moster. Är ankel din moster? Nej, Marita. Men vad är ankel? Är det moster? Ja, det är säkert. Tia. Nu, varför skriker du? Men hallå, vet ni vad jag har glömt? Jag såg inte med mig vanliga kortbyxor, jag har bara vadbyxor med mig. Kaffe en till. Men är du helt handikappad? Men hallå, vi har ju vin som är typ och blir röv. Men jag vill. Ja! Men jag vill ha röv. Hörrni, det är löst. Men hallå. Jag fick med ett halv, okej. Ja, men vi poppar den direkt. Nu poppar vi flaskan. Nu ska jag rulla och kasta ner nyckeln. Men hallå, akta så att det kommer folk. Nu kommer folk. Men hallå, vart är ni nu? Är du beredd? Aj! Taggad. Skål. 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 Vi går ut och handla lite det sista, så håller på att laga lite fajitas som vi ska käka ikväll. Men hörru! Ja. Gud, vad gör du? Ja, vi åker ner nu. Kolla min outfit. Gud, den tredje outfiten. Alltså jag tycker det är skitmysigt här. Ja, jag har med. Det här känns ju mer som godishyllan liksom. Men alltså vem ska baxa det här? Det där är en gurka, nej det är så läskigt. Men det här är en gurka, men det är så här färska gurka. Det är det. Nej, det där är gudlök, det här är gudlök. Aha, jag hade nog kommit hem med den där. Hur hade gått själv. Jag skulle också det. Vi bestämmer oss för att ta den lite större butiken, för de har typ inte här. De har fan ruttna med gurkor. Men titta, här verkar det vara lite någorlunda bättre. De ser ju typ exakt det var. Nu har vi buyat food. Kör lite room tour innan det blir för jävligt. Jävlar vad vis. Fan. Här är köket. Vilma är taggad. Linnea är otaggad. Här är vardagsrummet. Jättefint. Ja, tack. Här har vi balkong. Balkong, kök. Här har vi ett rum. Här har vi toalett. Här är ett till rum. The master bedroom. Och sen så har vi ett glas här. Och sen så är det bäddsoffa här ute i. Här. Och här är då liksom ett annat rum. Nu har jag ställt in lite grejer där uppe, ett fönster. Look at this. Maggan, here we come. Fan vad jag kommer pissa. Oj. Yes. Ursäkta. Ursäkta. Jag får lite en hemma på en trappuppgången. Nu ska vi upp på balkongen. We end up in the... God eftermiddag. Vi är bara på stranden och äter lunch. Och nu så ber vi av oss mot nya äventyr. Det var skittrevligt igår, jätteroligt. Alla var nöjda och glada. Naken lapp. Ska vi lägga in en teaser här eller?
nu är vi på väg hem. Och resten av gänget, de ville sola lite till. Jävla trappan alltså. Vet ni vad vi ska göra nu? Nej. Nu ska vi faktiskt köpa drinks och göra olika drinks. Jag har en blåsa här under. Fan vad hit. Hur vet man det? Så får vi lite ljus. Här sover då jag, Agge, Meja. Här inne sover ingen. Oj. Och här sover Rundra, eller Linnea och Vilma. Nu håller vi på att kolla på vin. Nu sitter vi och ska göra lite alioli. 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 Sådär, mojito. Och mums. Ska vi testa, men det här kan man höra. Jo, jag tycker det är snyggt. Alltså det här är ju mer liksom, det här brukar jag ha. Ja, det brukar jag ha den. Den här. Ja. Den här är aldrig använt, kommer aldrig använda. Jag tycker antingen bara ett halsband, man vill ju se home och fokusera på den. Det blir liksom för mycket. Ja, det här tycker jag blir för mycket. Så måste jag ringa. Den här är alltid. Mason är taggad på andra kväll. Idag ska vi faktiskt bara vara i Palma och ta lite bargrejer och bara myta eller pysa. För sen då rajtan tajtan. Gå mot Titos. Titos. I Palma. Titos är en stor kväll. Ja, just det. Nu håller vi på att laga lite mat. Vet du, vi hade banankrig igår. Igår när vi kom hem. Har du berättat om igår? Nej, det har du gjort det. Sjukaste. Polisen var ju nära på gång. Åh, oh, min fara, jag dricker mig till banan. Jag tyckte att drinken var skitgod. Jag har druckit början bara. Nu kommer han åka. Nej, nu kommer citron också. Nej. Det här har jag gjort, titta. Alltså bartender, that's the shit. Ska jag stå i råd och så här och bara bartender? Alltså jag skulle kunna se dig som bartender i råd. Ja. Nej, skulle du? Alltså jag skulle kunna seriöst, skulle du se mig som bartender i råd? Jag kan se dig. Jag måste bara visa. Vänta, jag måste bara visa. Kolla hur gott. Ja, ett nice. Oj. Jag kan se den som en galen jävel bakom bara. Alltså inte de här jävla hundarna som är tunt igen. Då är jag ingen tön. Skål på den. Jo, nu alltså. Skål på den. Nu ska vi gå upp med grejerna. Vi ska äta på balkongen. Kolla vad fin. Nu letar jag efter gryt. Material. Det är Mason. Ja, vi har tagit upp det. Här, det här. Aguela, I'm coming. Vänta, gud jag ser ingenting. Vänta. Aj. Vänder mig. Gud, titta vad gott. Aj. Nu kör vi! Åh, gud vad taggad. Shit, för fan, omtagning. Nu! Nej, men vi kan inte skrika. Då kör vi! Med betongen nu kör vi. Vi får inte skrika, men vi ska köra. Du måste nog i hela näsan. Har jag? Oj. Jag har som dåliga nyheter. Vi är utelåsta. Vi har ingen nyckel, vi har kommit in, vi är fucked. Och vi bor fan längst upp, ska du klättra upp eller? Nej, det kan vi inte göra. Folk står och tittar på oss. Vad är det då? Nej, jag kollar i bimån. Kolla i trosan, har något där? Ja, sök i fittan. Han kan ju mejla till han personen där uppe, han vet ju vilka vi är. Han är god. Förlåt, mejla var aldrig lurigt. Men han var ju vaken klockan 4 på natten när han mejlade. Han vaknade av oss, han var inte vaken. Då måste vi knacka på. Nej, vi kan inte göra det. Ska vi ringa på bara som idioter? Nej, vet du vilken granne vi måste ringa på då? Det var de som sa till oss. But, oh, it was you who was naked, right? Det får inte vara här. De hade inte sett oss en jävla mitt. Nej, de bara så här, wait. Who was like up to like 5 in the morning. Vi ska köra badrunda idag. Hur mycket är klockan ens? Vi har varit med under stängningen, mamma. Hon är en skor heller. Jag har ont i fötterna, jag har ont i högklackat och jag blåser.
aj. Jag ska kolla nu på dig. Kan du bara uppdela på dig? Bye Felicia. Vi har då beslutat att vi ska, var ska vi? Ja, vi måste gå till ett hotell. Vi kommer inte in för ja, hennes moster har gjort allt för att få nyckeln, men de alla ligger och sover. Folk, vi kan inte ringa på här för det är mitt i natten och vi störde den igår kväll. Vi är inte poppis bland fastighetsägarna liksom. Det ser man så. Så vi liksom bor högst upp och vi har ingen nyckel, vi har ingen stege. Vi kan inte ringa brandkåren heller för det kostar ju fan 15 lax. Agge, hur känner du? Jag har inga ord. Ja, vi går vidare. Nu smälter det här. Varför kom vi inte in för? Nej, det där är ingen som har calling. De har ju stängt här för fan. Vem fan stänger ett hotell på natten? Oh, you have the key? Oh, good. Do you have any room left? We're full. Yeah, we have... Nej, this one. Nej. Nu blir jag faktiskt rädd. Nej, jag har ID med mig, men jag har fan inget annat med mig. Det här är ju skitläskigt. Det är ju fan låg. Fy fan vad creepy. Jag tycker inte det här är kul. Nu faktiskt... Tyst. Vi kan ju få köra det. Ja. Nej. Okej, vi går vidare. Hotel Rich, den längst ner. Det är där jag klickar. Ska vi slagga här eller? Nej, det gör vi inte faktiskt. Men kan vi inte fråga honom hur mycket du måste ringa hit brandmännen? Ja, ah, men vad säger hon? Säger 15 lax. Glöm och dröm. Nu ska vi prata med någon i taxin. Can I ask you a question? We need to call firefighters. Men alltså, fan kan man inte göra nytta med nio eller vad säger man? Ska vi... Men, fanns det en polisstation här? Ja. Vi går till polisstation. Jag vet inte fan vart det ligger, men... Nej, han sa 5 minuter härifrån. Eller vi bara går. Ja, men... Ja, men stanna där och försök... Ja, bra. Ja, vi hör av oss om det blir något nytt. Hej då. Ska jag söka polisstation här? Vad fan är träningsanläggning? Ja. Så jag tar 11 min och gå. Jag tror vi har fått napp på ett hotell här som vi måste slagga på. Vilma och Rundlöv och Agge hittar hotell som ska hitta vänner. För de har fixat någon jävla taxi. Ska upp hit. Vi är en blå pluppen och vem är den andra? Men vänta, hit ska vi, jag vet. Hit. Där, här. Men vart, va? Jag är borta, vi har inte varit Magnus. Alltså, fan. Skämtar ni eller? Nej, var det? Har ni dissat Agnes? Skämtar du eller? Oh my god. Det här suger. I know he's in this area, but I don't know. We have like a really bad situation right here. Oh my god. Our keys are locked in, so we are locked out. Nu kommer fram till vårt hotell och det ser ut fan så ut som en bar. Åh, fan, det stinker prutt. Kan man bara... Gud, där är Astrid Lindgren. Hello darkness, my old friend. Vi skulle alltså bädda våra egna sängar. Oj, what the fuck? Men gud. Kan vi gå ut sen? Ja. När vi har bett att gå ut. Ja.